sitt. Du får göra någon gå först. Nej, vi tar med den första handen. Eller jag kan... Eller jag kan gå in för sista handen. Sen är det säkert skräp eller något. Och soptransport. Och vad gör vi här? Sop. En sop. Sopor. Du bara filmar det. Fan vad hissen slår i så. Vad ska du? Ja. Jag ska då gå här. Jag ska då gå här i så bra. Thank you.